utsträckning. Rätti skjuter mål! Andersson och Harkman. Fyra minuter kvar av den andra perioden. Timrå allt närmare SHL. Här är Robin Hansen i friläge. Och Hansen gör 3-0 Timrå! Timrå slår ut Djurgården och spelar i SHL kommande säsong. Ja, man kan ju börja säga hur mycket som helst, men publik spelar allihopa. Det är så himla viktigt och oerhört starkt. Och vilken känsla att få vinna 2 år i rad med den här gruppen. Kärnan liksom. Efter 4 raka vinster mot Djurgården i kvalet är Timrå IK klara för en ny SHL-säsong. Med nya och gamla ansikten i omklädningsrummet laddar laget upp för sommarens barmarksträning. Välkommen till det första avsnittet av Bakom tallarna. Schemat för veckan står jag här som vi kör måndag, tisdag och onsdag. Så att vi kör lite dubbelt tisdag och onsdag. Och sen är det så att fotbollsskolan börjar 12, så vi kastar om lite. Vi börjar med agilityn och sen går vi in och kör kontroll. Annars kommer vi ha 70 fotbollsspelare som står och trampar på oss. Så att de som ska ut på konstgräset går med Per. Och vi som ska in och cykla i gymmet hänger med mig. Men ta med minibanden på en gång. Hej, så är det mig. Hur värmer de upp grabbarna, får upp lite kroppstemp? De presterar ju bättre när man är varm i kroppen. Okej, boys, kan ni köra ringe? Tack man. Ring. Doppa, sprinta fram. Sen när ni sticker, då är alltså Jakob, då börjar du jobba på stället. Sen när Anton kommer att växla, då sticker du. Ja! Oj! Ja! Kom igen, stå upp direkt, stå upp i fötterna. Kom igen! Kör igång direkt! Då ja, boys. Bra fart! Sandra Nordenberg, lagets fystränare, har till uppgift att få spelarna i den bästa möjliga form inför säsongstart. Ja, men nu är vi inne i en uppbyggnadsfas. Vi startade ju förra veckan. Nu har vi några veckor där vi lägger grunden. Och sen växlar vi upp det för det, men just nu är vi inne i en uppbyggnadsfas. När vi ser att grabbarna har anammat det så går vi vidare och jobbar mot olika, lite mer individuella mål. Då. Ja, men får de så snabba, explosiva hockeyspelare som möjligt. Vi ska hålla dem skadefri så mycket som det går under säsongen. Så att förbereda dem för vad som kommer skall i vinter.